Då lämnar jag över till dig, Vivi. Varsågod. Hallå. Jag hoppas att jag hörs över hela den här bygden. Det är en stor ära för mig att få komma hit och hålla invigningstalet på er fina kolmila här i Herråkra. Tänk vilken heder ni gör åt de gamla gubbarna som låg ute i skogarna och vaktade sina milar och var rädd för skogsrået och längtade till käringen. De stackarna, de kunde ju inte, de fick ju inte en blund i ögonen så länge milan varade. För det är ju så att med milar och kärringar, de kan man inte lita på. Då måste man vakta. Och det är ju en väldigt stor heder för byggnadsföreningen här i Herråkra som för 3:e gången drar ihop och gör en kolmila. Det vittnar ju om stor enighet i bygden. Och nu var det så att de tände milan igår. Och då var dagens namn, det var Alva. Och jag tycker det är väldigt lämpligt att vi döper milan till Alva. Är ni med på det? Ja, ni var med på att döpa den till Alva. Och det är ett kort namn så det går inte åt så många pinnar när ni ska lägga namnet på den. Men nu är vi i Herråkra. Och för att vi ska få den rätta kolarstämning så har jag tagit med mig lite diktböcker, det kan ni väl tänka er. Kan ni tänka er mig utan att läsa dikter? Inte jag i alla fall. Vi hade ju en man här, han hette Dan Andersson. Och han var väl troligtvis uppfödd i den här miljön. Riktigt på allvar. Och han skrev väldigt bra. Jag har en här som han har skrivit. Den heter Milrök. Den skrev han 1914 till 15 står det. En gång i ändlösa skogar där urbergen stupande stod. Bortom svindlande vida myrar där timmarna dödstysta går. Där välde i smältvit hetta ett bål under stubbade bryn. Där tumlade väldig och vitgrå den fräna röken mot skyn. Där kring gick en sotig människa med ögon som matt porslin och svettades hett under sotet i de vassaste vindarnas vin. Hans själ kunde brinna som andras, hans bröst hade hat och tro, och hans längtan steg med röken ur skogarnas eviga bo. Han sjöng, och hans sång blev röken från ett bål som helt brann ner, och det är vitt och svart och försvinner, det är milrök och ingenting mer. Ja, hörni ni, jag mår ju inte bra om jag inte får läsa någonting utav Pelle Näver. Han är ju min följeslagare rätt så han är borta så har jag sällskap med han rätt ofta. Jag vet inte vad jag ska ta till för er. Torparglädje. Kan ni räkna ut hur jag har att torparglädje utav Pelle Näver? Får jag fråga, hör ni mig, ni som står där borta vid bygdegården? Ja, det gör ni. Då är det rätt på hörapparaten. Torparglädje är att leva lycklig och nöjd i sin mödas hängd, bärga sin skörd bland snor och skreva, lita till Herren i sol och som regn. Torparglädje är sill och potatis, sådblandat bröd och kaffe och snus. Fröjdas som barn över allt man får gratis, blommor och solsken, kvitter och sus. Torparglädje är att genomskåda tidens humbug och nöjeskult. Låta förnuftet i handling råda, knyta näven och skaka sin skuld. Torparglädje, det är att försaka epanöjen och giftiga rus. Välja det sunda och manligt raka, källans kristall i ett vardagskrus. Torparglädje är visan och sången och farfarsklockan i skymningens ro. Sängnernas lyhörda viskning kring gången, mormors på stilla och fädernas tro. Flintlåsbössan, fiolen och slagan, kolkojans dunkel och svedjornas rök.
Tomtar och skogsrå, mystiken och sagan, tjädrarnas spelplats och Lövängens gök. Inte så jag väl bra med. Torparglädje, det är att kunna skratta åt egna defekter och fel. Vara förnöjsam och andra unna medgång och äring för deras del. Torparglädje är doften av mylla, egna produkter på eget bord, pulsarnas dunk när man vet sig fylla, platsen som kar för sin hatt och sitt ord. Detta skrev Pelle Näver i Stenberga 1951. Så var det på den tiden. Den här dikten heter Ett ödesdigert misstag. Marie och Johan är ett gammalt äkta par som slet ett ont i Smålands mathalsdungar, men trott på Gud och egna nävars kraft och fostrat upp ett dussin friska ungar. De lever nu på kon och sin passion, men ligger i på torpet än och knogar. Hon håller hägn om fähus, härd och bädd, och han någon meter i traktens skogar. En dag vid morgonkaffet Johan sa: jag tycker du ser slommen ut och bleker. Ja, jag har sån mageverk och jag känner mig i knä och rygg så veker. Med där på rösten Johan inte då: ta bussen in till doktorn med detsamma, så du kan få något redigt meklament som sätter sprätt på magen så det dammar. Och när gumman kom till läkaren, han sa sin han fått känna överallt kring bålen. Ja, jag finner inget fel, men lämna ett urinprov bakom skärmen där i skålen. Men det var stopp. Till gumman var nervös. Och doktorn sa: ja, ni får väl hem och taska, men kom igen imorgon med prov där hemifrån i någon flaska. Och nästa dag så var gumman där igen, och framför läkaren en termos ställde. Och doktorn han lyfte kaken och tog ett glas och fann att det var kaffe när han hällde. Det sa han också, men då liksom sprack den gamla upp ur limningen och fogen. Åh, herregud, då har Johan fått andra flaskor med sig ut i skogen. Så gick det på den. Sen är det mycket konstiga ord som inte ni begriper. Murkitteknöttlar, det är nästan likadant som kolbullar, för det trycker man in i den öppna spisen i murkinderna, och när det ramlar ner och skramlar då är det murkitter. Jag har prövat att göra det en gång i min öppna spis. Jag skulle veta vad jag pratade om. Och det är klart att nerdelarna var brända och uppedelarna var inte bort, men mittabiterna var väldigt god på den knötteln. Så. Att vi tar en fyrfaldig hyllning till kolmilan Alva. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Här får du lite kol och en liten blomma. Och tack så mycket. Det är inte så sotigt utan du kan krama dig. Nej, det går jättebra. Tack så mycket. Och nu får ni fortsätta och mingla lite här och köpa kolbullar och annat. Och så goda fortsätta, så kommer det mer programpunkter längre fram.